Det var jättespännande och kul, men allt kändes så himla stort. Det var folk överallt och såklart lite läskigt. Men det finns gott om äldre studenter som gladligen hjälper oss nya att hitta rätt och komma till den platsen vi ska vara på. Så det är ingenting att oroa sig för. Jag minns första dagen på min utbildning, förskollärarprogrammet. Då kom jag dit till salen. Det var 1000 andra människor. Och jag tänkte, eller läraren var så himla, var så här glad och positiv och så här, åh, nu ska vi ha kul typ. Och jag var så här, va? Kan man ha kul? Det ska man inte ha när man pluggar. Men det var så himla lättsamt. Alltså introduktionsdagen var så här, ja men det är så roligt att ni är här, du ska bli förskollärare. Wow, jättekul. Vi fick vika flygplan och liksom det var roligt. Roligare än vad jag tänkte mig att det skulle vara kanske.